Bingolotto presenteras av Volvo Personbilar Sverige. Fritidsresor, direktcharter till Thailand och Mexiko. Clas Ohlson. Och lekmer.se, leksaker, barnkläder, baby- och barnprodukter på nätet. Är vår programledare Janne Bylund. Hallå och hjärtligt välkomna till Bingolotto denna kväll. Första advent som det är, och tydligen så stormar det på en hel del platser, och det stormar inte minst här i studion också, för vi hade strömavbrott här för 30 minuter sedan. Så vi får se hur det går, om vi kanske kör analogt sen med griffeltavla och lite sådana saker. För Bingolotto, det ska vi spela, och det är månadsfinal, och det kommer att regna kontanter över er där hemma. Och jag hoppas också att kontanttolvan ska synas i navelhöjd någonstans på mig nu, där ni kan ringa in på 099 315 80. Vår gäst ikväll också på scenen är ingen mindre än Nanne Grönvall! Applåder! Där är hon! Välkommen, välkommen! Hallå, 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 hallå! Hur står det till? Ny skiva på gång? Ja, ny platta. My Rock Favorites. My Rock Favorites. Mm. Så den blir lite, det är dubbelbugg och grejer som man ska köra till den. Det är en partyplatta. En partyplatta. Med rockfavorit, ja, som det låter. Ja. Mina rockfavoritlåtar, några av dem. Ja. Är det turné på gång också, eller är det farsen som du kör? Ja, nu kör ju fars nu, så turné blir väl till våren här. Mm. Vad trevligt. Jag tänkte du skulle få tända det första advent och så, att du kunde få vara våran ljusbärare. Får vi strömavbrott får du tända alla sen. Det får vi offra helt enkelt. Åh, vad fint. Tack så mycket. Så syns vi lite senare. Tack så mycket. Nanne Grönvall, som sagt, en stor applåd. Och framme vid miljonhjulet så har vi våra fem bingofinalister. De är värda en bra applåd om också. Marianne Johansson, Vikingstad, ägnar mycket tid åt släktforskning och sin stora trädgård. Med sina bingolotter stödjer Marianne Reumatikerförbundet i Linköping. Einar Bengtsson, Iggesund, sportintresserad pensionär som spelar på trav och läser tidningar. Einar prenumererar och har spelat bingolotto sedan starten 1991. Stina Jansson, Dala Järna, tycker om att umgås med sina barn och barnbarn och läser gärna en bra bok. Stina prenumererar och stödjer DHR med sina bingolotter. Göran Johansson, Skaulo, nybliven pensionär som tycker om att fiska. Göran är ordförande i Bergens IFs skidsektion och stödjer föreningen med sin bingolottoprenumeration. Yvonne Nymark, Vingåker, skolassistent som tycker om att gå på rockabillykonserter. Genom sin prenumeration av bingolotter stödjer hon Marsjö Byle Goif. Hjärtligt välkomna ska ni vara. Kul att ni kunde komma, men ni har ju vunnit er plats. Och roligt att se att det är så många prenumeranter också som stöder föreningslivet. Extra tack till er för den sakens skull. Det är nämligen så att tre av er kommer att få bingo under kvällen. Och de tre som får bingo kommer att spela finalspelet. Därifrån kommer en att få stanna på hjulet med chans på 3 miljoner kronor. Skattade och klara pengar, det kommer att bli spännande. Men nu laddar vi för bingo. Det här är lite grann av det ni kan vinna i ettans bingo. I ettans bingo gömmer det sig fräscha vitvaror till ett värde av 10 000 kronor. Men det regnar även pengar. Kontantvinster upp till 100 000 ligger och skvalpar bland raderna. Dessutom kan du själv få välja vinsten för 50 000 riksdaler. Får ni bingo på bingofinalen väntar en resa till Göteborg och en plats vid miljonhjulet med chans på 3 miljoner kronor. Lycka till! Ja, våra bingofinalister, de spelar på en specialbricka. Vi andra, vi spelar på den här lotten. Så här ser den ut. Och nu stannar vi första siffran, tycker jag. Olof 62. 62.
Bertil 3, enkel 3. Ivar 18, 1-8. Niklas 41, 4-1. Bertil 7, enkel 7a. Olof 65, 6-5. Olof 67, 6-7. Bertil 4, enkel 4. Ivar 16, 1-6. Nu ser vi innebandyspelare. Sportlife innebandy. Niklas 43, 4-3. Gustav 56, 5-6. Samtidigt som ni ser lite grann det ni kan vinna. Kontanter för 100 000 kronor. Och du väljer vinsten. Bertil 10, 1-0. Ja! Han ingår inte, är det viktigt att påpeka. Bertil 13, 1-3. Gustav 50, 5-0. Niklas 31, 3-1. Gustav 48, 4-8. Gustav 46, 4-6. Niklas 44, 4-4. Niklas 45, 4-5. Olof 63, 6-3. Missa inte att ni kan vinna julkalendern. Här är det ju vinster hela december. Den kan även skaffa i butik. Ivar 25, 2-5. Bingo. Vem fick bingo? Är det Göran som fick bingo? Stort grattis, du har tagit dig till finalen. Absolut, det är värt en spontan liten applåd, det tycker jag. Och vi fortsätter med några fler bingosiffror på det vanliga bingospelet. Ivar 26, 2-6. Gustav 52, 5-2. Och där blev det bingo. Ja, ni som har fått bingo hemma nu, passa på att ringa in så får vi öppna lite härliga luckor. Vi har ju fritidsresan, färgfemman och tolvan. Sen har vi en hel del fina kontantvinster också. Ring in på 099 432 32. 099 432 32 om ni har fått bingo. Ja, cash är ju king heter det. Cash är kungen. Och därför har jag dragit fram en gammal favorit, nämligen kontanttolvan. I kontanttolvan har ni chans på belopp från 10 000 kronor upp till hela 250 000 kronor. 12 belopp gömmer sig bakom lika många luckor. Välj en lucka och du får beloppet som kommer upp. Ring in nu.
Ja, alla med lott har tillfälle att ringa in. Har du bara en telefon och en lott, ring in på 099-315-80. Och en kvarts miljon, det är inte fel inför juletiderna. Eller om du behöver laga huset för stormen och dragit förbi eller någonting. Vi hoppas att alla har klarat sig i alla fall. Men nu är det dags för en artist som alltid är på väg. Och vi är särskilt lyckliga över att hon har stannat hos oss ett litet tag i alla fall. Här är nämligen Nanne Grönvall! Tack så mycket, Nanne Grönvall. Hon kommer tillbaka lite senare i programmet också. Rockare och rockare blir hon. Nu ska vi se om vi har några vinnare i ettans bingo. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hej, vad heter du? Jag heter Gunn-Britt. Från Gunn-Britt, låter gotländsk. Jajamensan. Ringer du från huvudstaden på Gotland? Ja, precis. Vad härligt att höra. Ja. Då ska du få välja en siffra av mig. Ja, nu var hur många var det nu? Nej, nio. 1-9. Då tar vi nummer 7. Nummer 7. Är det favoritsiffran eller? Nej, jag bara hugger den i högen. Ja, ja, du hugger. Hur är det? Blåser du och ser på Visby eller? Ja, det blåser ordentligt. Asså? Ja. Har de sagt någonting om att det är på väg över eller ska du hålla över hela här? Nej, det är väl på väg hitåt, men vi får väl se om det blir lika galet som på västkusten. Ja, vi har ju haft strömavbrott, så det är tur att du kom fram så här tidigt så vi hinner spela med dig i alla fall. Ja, precis. Då ska vi se, Gunn-Britt, vad du vinner bakom lucka nummer 7. Ja, tack. Åh, färgfemman, Gunn-Britt! Vilken start, vad härligt att Visby är med och så får vi spela färgfemman. Ja. Ja, då är det lite fler siffror att välja, då är 1-25. Ja, precis. Jag tror att vi ska börja med nummer 17. Nummer 17, det lät lite som om du visste vad som låg bakom dem. Inte alls. Och det är en väldigt bra start tycker jag. Hemelektronik för 50 000 kronor. Kan du tänka dig? Det är tv, radio eller
iPads eller iPods eller vad du nu vill för någonting. Så ja, det... ja, det får visa sig det. Ja, ja absolut. Ah. Då får du fortsätta. Då tar vi nummer 12. Nummer 12. Ingen lila nu, utan nu vill vi ha ett långt, långt härligt spel. Ja, men vad trevligt. Då har vi lite köksutrustning för 10 000 kronor. Oj. Vitvaror och annat. Tack, tack, tack. Det ser ut som det blir en bra jul för Visby, va? Ja, men visst. Det var efter 15 år spelande, så. Är det så? Ja, men då var det på tiden. Ja. Det har jag som mål att alla som har spelat så länge ska få komma fram. Okej. Okay. Då tar jag nummer 11. Nummer 11. Och taktiken är att det ska inte vara i närheten samma färger, va? Nej, det, jag går på lite datum på barn och så vidare. Jaha, du gör så. Och kika. Ja, det var väl lite otur för det dök upp kök och mat igen. Ja. För 15 000 kronor. Ja, men Gunn-Britt, du fick köksutrustning för 10 000 kronor och hemelektronik för 50 000 kronor. Ja, jag tackar för det, ja. Ha det så gott och sköt om dig i stormen nu, Gunn-Britt. Detsamma. Ha det så gott, hej då. Tack, hej. Hallå, vem har vi med oss? Hej, Nästa Sjölsten heter jag. Hej, och ringer ifrån? Från Borås. Från Borås? Ja. I centrum av Borås eller en bit utanför? Just nu bor jag i centrum. Imorgon flyttar jag till utkanten. Ska du flytta imorgon? Ja, imorgon flyttar jag. Ja, ja. Vad spännande. Ja. Ut till villa eller lägenhet? Eller vad? Nej, det är lägenhet. Ja, ja. Spännande, spännande. Men nu bor jag mitt i stan. Ja, ja, okej. Okay. Då ska du få ta och välja en lucka av mig. Okej. Okay. 1-9, allt utom 7-an. 1-9, ja. Jag väljer 9. Du väljer 9, då markerar vi den. Sådär, lite försiktigt. Har du firat första advent idag? Nej, faktiskt. Ja, jag har tänt ljus har jag gjort, men... Allt annat är nedpackat. Packar. du är packad med andra ord. Jajamän. Ja, ja, vad härligt. Ja. Då ska vi se var Märta vinner bakom lucka nummer 9. Okej. Okay. Flyttkartongen kanske? Ja, nej, ja. Kolla, du får åka ännu längre. Sri Lanka. Herregud. Nu får du packa väskan. Och det här är resväskan. Oh, för nu blir det 8 underbara dagar för 2 personer på Paradise Beach Hotel. Värde 25 000 kronor. Wow. Det är väl härligt. Vad underbart, ja, jättehärligt. Då får du skrapa av det, flyttdammet. Och sen boka en resa till Sri Lanka. Men man kan åka när man vill, eller? Ja, ja, ja. Du behöver inte åka i övermorgon. Nej, det är bra det. Det är inga problem. Ha det så gott, Märta. Tack ska du ha. Tack för att du ringde. Hej då. Hej då. Nu kan ni själva välja vinsten för hela 75 000 kronor i tvåans bingo. Eller så blir lyckan gjord och ni kan flyga till Mexiko på en resa värd 50 000 kronor. Och för den som duttar rätt kan plånboken fyllas på med kontanter upp till 100 000 i reda pengar. Bland raderna gömmer sig dessutom heminredning för 10 000 kronor. Men även chans på den stora bingofinalen. Ja, nu gäller det att hålla reda på lotterna. Mexiko och 100 000 kronor i kontanter. Och 5 av mina bingofinalister har blivit 4. Nu ska vi se vem som gör Görans sällskap inför finalspelet. Lycka till! Och lycka till ni där hemma så stannar vi första siffran i tvåans bingo. Gustav 52. 5-2. Bertil 11. 1-1. Niklas 34. 3-4. Ivar 18, 1-8. Ivar 30, 3-0. Olof 71, 7-1. Niklas 44, 4-4.
Olof 66. 66. Ivar 26. 26. Bertil 14. 14. Känner lite grann vad den kan vinna i tvåans bingo. Samtidigt som det är Gustav 48. 4-8. Du väljer vinsten. Kontantvinster har vi givetvis. Och inte minst bingofinalen. Ivar 16. 1-6. Och Mexiko har annat klimat än vad vi har. Gustav 50. 5-0. Ivar 17, 1-7. Olof 62, 6-2. Niklas 31, 3-1. Bertil 6, enkel sexa. Håll även koll på de lodrätta raderna, för det är ju bingo även neråt. Bertil 7, enkel bingo. Sjua. Vem fick bingo? Ja. Marianne, stort grattis. Du har tagit till finalspelet. Vi syns senare. Men vi fortsätter snurra några siffror fler. Många fler hoppas jag, för jag har inte fått bingo än. Så vi ser vad vi kommer upp med så småningom här. Gustav 54. 5-4. Olof 64. 6-4. Niklas 43. 4-3. Gustav 60. 6-0. Där blev det bingo. Då är det dags att lägga undan brickorna. Om ni inte har fått bingo förstås, så passa på att ringa in nu och få öppna en lucka. 099 432 32 är numret som gäller för evigt faktiskt. 099 432 32 om ni har fått bingo. Stort grattis ni där hemma. Och stort grattis Marianne också. Tack så vi mycket. Syns lite senare. Ni övriga har ju fortfarande chansen att ta er till finalen. Men nu är det dags att hotta upp vardagsrummet. För jag tänker nämligen lotta ut på serie och lottnummer en presentcheck på heminredning helt enkelt, till ett värde av 25 000 kronor. Och det ska vi låta ut på serie och lottnummer. Vi börjar på serie 4 770 och lottnummer 46 742. Och vi tar en till presentkort på serienummer 4 769 och lottnummer 15 404. Stort grattis ni där hemma. Om ni har fått och hade de här serierna och lottnumren förstås. Ja, det är värt en applåd det också. Och så måste jag ju påminna om att vi har tema pengar ikväll. Och då handlar det ju först och främst om kontanttolvan. Och ni har en minut på er nu att ringa. Det är en vinnare som får välja mellan 12 luckor. Och det är allt från 10 000 till 250 000 kronor. Alltså en kvarts miljon. Så ring in på 099 315 80. Och nu ska vi se om vi har... Jajamän, telefonerna fungerar trots strömavbrotten. Hallå, vem har vi med oss? Ja, hallå. Jag heter Gunvor Millerstam. Millerstam, vad trevligt. Ja. Och ringer ifrån? Från Stockholm. Från Stockholm, hjärtligt välkommen. Tackar. Då ska du få välja en lucka av mig. Ja, tack. Det är väl de flesta kvar. Ja, jag tar trean då. Du tar trean. Ja, markerar vi den lite försiktigt. Sådär. Ja. Första advent. Har du tänt några ljus?
Förlåt? Har du tänt några ljus nu när det är första advent? Nej, det har jag inte gjort idag. Du har inte gjort det? Nej. Väntar du med det eller varför? Nej, ja, det har väl inte blivit av bara för att jag varit borta idag. Jaha, okej. Okay. Ja. Vad trevligt. Men du har kunnat resa så att det har inte varit allt för blåsigt. Det hörs väldigt dåligt. Hörs det lite dåligt? Kanske. Jag tänkte när du har kommit hem nu, har du rest långt eller har du klarat dig från stormen? Nej, jag har bara varit hos en väninna. Ja. Men ni sitter inte tillsammans och spelar bingolotto då? Nej, hon bor i Vällingby och jag bor i Stockholm. Jaha, okej. Okay. Ja. Då ska vi ta och öppna en lucka för dig, Gunvor. Ja, tack, vad snäll. Nummer 3, då ska vi se vad som döljer sig. Ja, tack. Och det är 12:an, Gunvor. Ja. I kväll är 12:an laddad med kontantvinster, cyklar, en resa till Teneriffa, 3D-tv, mat, vitvaror och heminredning. Resor till Thailand, Mexiko och Barbados. Sist men inte minst, en Volvo C30 R-Design värd 243 400 kronor. Ja, Gunvor, det är mycket godsaker bakom de här luckorna. Ja, jag förstår det. Jajamän, det är resor och det är en bil och det är vitvaror och grejer. Ja. Och vi gör helt enkelt så att du väljer en lucka och så får du det som finns bakom den. Jaha, tack. Ja, då tar jag nummer 7 då. Nummer 7? Mm. Det var ingen tvekan. Nej. Så ska det vara. Då vänder vi upp på en gång. Ja, det är ju kontanter så att jag skickar 10 000 kronor till dig. Hur mycket? 10 000 kronor. Nej, men vad roligt. Jajamän. Tack så mycket. Vad ska du göra för de pengarna då? Ja, det vet jag inte. Det finns alltid hål att stoppa i. Ja, julglögg och julklappar kanske. Ja, kanske det, ja. Trevligt att du ringde, Gunvor. Ja, tack så hemskt mycket. Ha det så gott. Hej då. Tack, hej. Gunvor från Stockholm. Ska vi se om vi... Hallå. Hej, hej. Tjenare. Vad heter du? Jag heter Martin Sjöberg från Munkajungby. Från Munkajungby? Vad trevligt. Mitt i Småland. Har ni drabbats av stormen än, eller...? Ja, det blåser fint här, men det är inte i Småland, det är i Skåne. Nej, Ljungby är inte det. Är det... Ja. Munka Ljungby, det är något annat än Ljungby då? Ja, precis. Ja, då ber jag så mycket om ursäkt. Ja, ingen fara. Vilken lucka vill du ha? Jag tror jag går på 5:an. Går på 5:an? Sådär. Ja, är du nervös inför blåsten eller har du värsta blåst över, tror du? Nej, det är inte så farligt. Jag ska väl lugna ner sig sen, tror jag. Du låter rutinerad, Martin. Ja, visst. Då öppnar vi lucka nummer 5 och kikar vad du har vunnit då. Tackar. Åh, färg 5:an, Martin. Bravo, Martin. Då ska du få öppna färg 5:an. Och nu hoppas jag att det blir fler än 2 luckor vi får öppna. Vilken siffra? Då börjar jag med nummer 16. Nummer 16. Åh. Kika lite grann på den. Vi börjar bra. Mat för 50 000 kronor. Ja. Man kan lugnt säga att julen och påsken är räddad vad gäller ägg och skinka och sådana saker. Ja, precis. Du får fortsätta. Nummer 7 tar jag då. Nummer 7. Håller vi andan lite grann och kikar. Ja, härligt. Resor 10 000 kronor. Valfritt resmål, 10 000 kronor. Och du får fortsätta. Ska vi se. En röd ska jag vilja att du hittar. Kan du göra det åt mig? Nummer 21. Nummer 21. Känns som ni håller det på ett och samma ställe här. Mm. Håller vi andan lite grann. Ja, om en hemelektronik för 15 000 kronor. Det kan bli en hejarn stor tv för dig, Martin. Vi fortsätter. Jag vill ha en röd och en gul färg av dig också. Nummer 9. Ta den. Hoppas. Håller vi andan lite grann och så kikar vi. Ah, där kom resor upp. Rackaren, så den vänder vi tillbaka. Men Martin, du har vunnit resor för 10 000 kronor. Hemelektronik för 15 och mat för 50 000 kronor. Ja, men det är jättebra. Ja, härligt att höra. Ha det så gott nu. Tack så mycket. Hej då. Ja, vi ska ta och visa miljonen. Det har jag faktiskt aldrig gjort så länge jag varit programledare. Och det har jag fått tipset av Leif och Kroner och alla de här. Att man ska visa vart miljonen ligger. Och då har en fågel viskat i mitt öra att den ligger bakom nummer 10. Där var miljonen denna vecka. Så den tar vi med oss till nästa vecka.
Tänk på det. Nu ska vi gå vidare och nu är det de tre K:na som gäller. Det är nämligen dags för Kuba, kontanter och en Colvo C30 om man säger så. För det är vinsterna i treans bingo. Lockar en resa till Kuba? Då är treans bingo perfekt för den soltörstande. Resan är värd 50 000 kronor. Bland bingoraderna finns det även kontanter upp till 100 000. Vilket är samma summa som du själv får välja vinsten för. Raden bingofinalen utlovar resa till Göteborg och handskakning med Janne Bylund. Samt chans på 3 miljoner kronor. För den körglade glider även en Volvo C30 för 243 400 kronor runt över bingolotten. Ja, det var alltså en Volvo man kunde vinna, men jag fick inte ihop de tre K:na annars. Nu gäller det för mina finalspelare. Den av er som får bingo nu i treans bingo gör de övriga sällskap och har chans att stanna hjulet på, med chans på 3 miljoner kronor. Lycka till där hemma också, så stannar vi första siffran i treans bingo. Bertil 4. Enkel 4. Niklas 38. 3-8. Olof 71. 7-1. Ivar 16, 1-6. Gustav 54, 5-4. Niklas 39, 3-9. Gustav 58, 5-8. Fritidsresan syns kvar, så får ni bingo så passa på att ringa in på den. Komma bort från det här ruskvädret. Olof 64, 6-4. Niklas 43, 4-3. Ivar 28, 2-8. Här är den beryktade Volvon som ni kan vinna. Ni får både fram- och baksidan på den. Du väljer vinsten för 100 000 kronor. Bertil 10, 1-0. Gustav 47, 4-7. Kontanter 100 000, Kuba och hem och verktyg. Finns mycket gott och blandat. Treans bingo. Gustav 48. 4-8. Och inte minst bingofinalen där ni får komma fram och snurra på hjulet. Olof 67. 6-7. Ivar 19. 9. Olof 63. 6-3. Ivar 30. 3-0. Niklas 36, 3-6. Bertil 1, enkel 1. Olof 70, 7-0. Niklas 32, 3-2. I
Radar 23. 2-3. Gustav 50. 5-0. Gustav 57. 5-7. Bingo. Blev det bingo, Yvonne? Ja. Stort grattis. Tackar. Då har du tagit dig som sista finalist till finalspelet. Men vi fortsätter vårt vanliga bingo och rullar några siffror till. Olof 66. 6-6. Niklas 33. 3-3. Är det några som får bingo i studion också? Ivar 27. 2-7. Det blir bingo i studion och det blir bingo där för er där hemma också. Passa på nu, vi har några härliga luckor att öppna. 099 432 32 om du har fått bingo där hemma. 099 432 32. Stort grattis Yvonne som har tagit sig vidare. Tack också Einar och Stina för att ni har kommit och spelat. Ni blir inte lottlösa. Ni får precis en blomsterkvast. Ni kommer att få lotter till nästa veckas bingolotto också. Och 5000 kronor i kontanter också. Yvonne, vi syns lite senare när vi ska spela tärning. Och för alla er som inte har fått bingo under kvällen, precis som Einar och Stina hade oturen att inte få bingo. Men vi har ju alltid frispelet. På Bingolotto så finns det bara vinnare. Så passa på och ring in nu, ni som har en lott, en telefon och ännu inte fått bingo. Ring in på 099 315 45. Vi har fritidsresan. Vi har något som kallas för julkalendern som är oerhört mycket fina priser. Vi har rena kontanter också som ni kan vinna bakom luckorna. Och det är ju som sagt inte så många luckor kvar. Så att i praktiken så är det bara fina vinster bakom luckorna som är kvar. Så passa på, har ni inte fått bingo och har en lott, ring in på 099 315 45. Då ska vi se om vi har någon med oss. Hallå. Det är kontanttolvan. Halloj, halloj. Halloj, halloj. Hej, vad heter du? Sonja Höglund. Sonja Höglund som ringer ifrån? Vännäs. Nej, men ringer från Vännäs. Yeah. Min mamma är från Vännäs. Så att... Nej. Jo, du. Så att det är Solveig Sandström på Umevägen 100... Var det 119 tror jag. Känner till... Mm, hade de Ica? Nej, de hade inte Ica. Morfar jobbar på järnvägen. Okej, okej. Sonja, du ska få, du ser här vad du har framför dig. Det är kontanter som gäller för Sonja. Ja. Det minsta du kan få är 10 000. Så jag blandar de här luckorna lite lätt. Så. Och så ska du välja en lucka av mig. Mm. Allt emellan 10 000 och en kvarts miljon får du av mig. Okej, då tar jag lucka nummer... Nu blir det svårt. Nummer 7. Yeah. Då kikar vi vad Sonja får med sig. Då vänder vi på den på en gång. Yeah. Och 75 000 kronor! Hur mycket? Stort grattis Sonja! Härligt! Hey. Det blir en bra jul i Vännäs. Oh, tack, tack. Och tänk så många jular jag har firat i Vännäs också när mormor och morfar levde. Hälsa hela Vännäs så gott nu. Det ska jag göra. Ha det gott. Hej då! Tack, hej. Ah, vad härligt Vännäs, något som man kände till. Det är ju jätteskönt. Nu är det dags för alla svåren. Det är som en blandning av Shirley MacLaine, Bette Midler, Lilla My. Här är hon, Nanne Grönvall!
Lysande, Nanne Grönvall. Det blir Sweden Rock nästa, tror jag. Hon har ju håret för att kunna headbanga också. Det ser jag fram emot. Mycket bra. Då ska vi se, två telefonörer ska vi ha med oss. Hallå, hallå. Hallå. Hej, vad heter du? Ann-Kristin Lundqvist. Som ringer ifrån? Surahammar. Välkommen, välkommen. Tack. Ja, vi har 1, 2, 3, 4, 5 siffror till dig. Vilken vill du ha? 1, 2, 4, 6 eller 8? 6. Nummer 6. Vi markerar den lite försiktigt så. Ja, hur har helgen varit? Den var det bra. Lugnt och stilla? Ja, det har det varit. Inga strömavbrott som vi har haft? Nej, det har det inte varit. Vad härligt att höra. Då tar vi och öppnar luckan för Ann-Kristin och kika vad döljer sig bakom nummer 6. Ja, tack. 50 000 kronor! Åh, tack så hemskt mycket. Rena kontanter! Tack så hemskt mycket. Det blir väl perfekt nu inför julshoppingen, gissar jag. Ja, verkligen. Ja, vad kul. Ja, tack för att du ringde. Ja, tack. Hej då. Hej då. Då ska vi ha någon fler med oss. Hallå, hallå. Hallå. Hej, vad heter du? Ingrid Gustafsson. Som ringer ifrån? Vingåker. Nej, men Vingåker. Vi har ju någon från Vingåker här. Ja, jag såg det. Jajamän. Är det någon du känner? Känner du henne? Ja. Jaså? Det är inte syrran eller något sånt där? Nej. Utan det är en väninna. Jag känner igen bara. Ja, ja, okej. Okay. Ja, då kan ni skryta att ni bägge har varit med då. Du ska få välja en lucka av mig. Jag tar nummer 8. Nummer 8. Vi markerar den lite försiktigt så. Ja, hur många är som bor i Vingåker då, om man känner till varandra så där? Ja, det kan jag inte svara på. Nej, men det är fler än ni två i alla fall. Ja, uja. Uja. Då öppnar vi lucka nummer 8 för Ingrid. Ja, och matplats. Du har fått heminredning för 25 000 kronor, Ingrid. Ja, tack. Så då kan du hitta på bord, stolar och pynt och glas och allt vad som finns för någonting. För 25 000 kronor. Tack så mycket för att du ringde, Ingrid. Ha det så gott nu. Ja, tack. Hej då. Hej. Och nu, ni har fortfarande chans att ringa in på frispelet. Och vi har fritidsresan kvar. Vi har julkalendern kvar också. Så det finns väldigt fina priser. Ni ringer in, vinster heter det givetvis 099 315 45. För ni som inte har fått bingo men har en lott och en telefon i närheten. 099 315 45. Och nu är det dags för att ni kollar lite noggrannare på er bingolott. För nu är det du väljer vinsten. Nu har ni möjlighet att själva välja vinsten till ett värde av 100 000 kronor eller en kvarts miljon. Den här veckan finns det mängder av fina vinster. Vad sägs om en ny ugn och spisel till köket? Eller kanske en shoppingresa till Ullared? På insidan av lotten finns det även en sprillans ny Volvo C30 som glider skönt på vägarna. Eller ett nytt och modernt kök. Håll utkik efter ditt bonusnummer så kan lyckan bli din. Jajamän, och det är på bonusnumret. Vi ska låta ut nu först och främst 100 000 kronor på bonusnummer 3818. 3818, och vi höjer till 250 000. En kvarts miljon får du välja vinster för om du har 1572. Stort grattis ni där hemma. Vilken jul det kommer att bli. Ni får välja vinster för 100 000 kronor och 250 000 kronor. Stort grattis. Men nu spelar vi finalspelet. Hej, hej, mina damer och herre. Nu är det dags. Vi ska strax få se vem som ska få stanna på miljonhjulet. Vi ska spela tärning. Den som först kommer till 11 eller närmast under på högst 3 kast blir den som vinner. Men får du över 11, då är du tyvärr utslagen. Och vi inleder med herrn som fick bingo i första spelet. Får inleda. Och slå. Varsågod och vänd. Göran inleder med en 6. Marianne. Varsågod och vänd. En 2. Och Yvonne. Varsågod och vänd. En 6 där också. Och då blir det inför andra omgången, då blir det Göran som får inleda, för han fick 6 först. Och jag måste ju fråga dig också om du vill fortsätta, för får du en 6 nu igen, då är du tyvärr utslagen. Men en 5, så har du 11 och hjulet är ditt. Men du väljer att fortsätta. Varsågod och vänd. En 2.
Uppe i 8. Yvonne. Du väljer också att fortsätta förstås. Ja, du måste ju slå 8. Som Göran hade först. Varsågod och vänd. En 4. 10. Marianne. Marianne sitter ju säkert. Ingen risk att bli utslagen. Varsågod och vänd. En 4. Upp i 6. Så Marianne har 6, Göran har 8 och Yvonne har 10. Då inför sista omgången, Yvonne, du ska välja. Vill du fortsätta eller vill du stanna? Nej, jag stannar. Du stannar? Ja. Då är ödet i koppen och tärningen. Göran måste fortsätta och det är ju en 3 eller inget som gäller. Då är miljonhjulet ditt. Varsågod och vänd. En 4. Han nådde 12, tyvärr är Göran utslagen. Då är det Mariannes tur. Och för Marianne är det en 5 som gäller. Inget annat duger. Varsågod och vänd. En 6, 12 också. Vilket betyder, stort grattis Yvonne. Det är du som ska stanna på miljonhjulet. Kan du tänka dig, va? Det blir fantastiskt. Stort tack ni övriga för att ni kom och för att ni spelar och för att ni stödjer föreningslivet. Det ska ni ha stort tack för. Ni blir inte lottlösa, ni får 10 000 kronor i kontanter. Vi ska fixa bingolotter till er också och en blomsterkvast. Tack för att ni spelar. Och innan vi stannar hjulet, Yvonne, så ska jag ha en frispelare med mig. Hallå, hallå, hallå. Nu ska vi se. Hej, har vi någon med oss? Ja. Tjenare, vad heter du? Jan Hedlund. Jan, fick ett fint namn och lätt att komma ihåg. Ja, visst. Det är lätt, ja. Vart ringer du ifrån? Söderhamn. Söderhamn dessutom. Ja, ja, fin stad det också. Ja, ja det. Då ska du få välja en siffra av mig. 1, 2 eller 4? Ja, vi tar 4. Du tar 4. Ja. Du är helt säker? Jajamän. Då markerar vi den lite försiktigt. Ja. Ja, har du pyntat inför adventen och så? Ja, tänt ett ljus och sådär. Ja, men det är väl alldeles lagom. Jajamän. Härligt att höra. Och glöggen har du smuttat på, eller? Nej, inte. Nej, du väntar inte med den. Inte ens, tänkte jag säga. Nej, det är ju söndag. Jajamän. Ja, då ska vi kika vad Jan vinner i Söderhamn. Vi öppnar lucka nummer 4. Julkalendern. Bakom julkalenderns 24 luckor gömmer det sig massor av härliga vinster. Det finns kontanter, resor, hemelektronik och bilar. Öppna en lucka och vinsten blir din. Ja, så här går det till nu, Jan. Du ska få välja någon av de här luckorna och det som döljer sig bakom dessa får du helt enkelt. Och det är ju en som är redan öppnad för vi har haft julkalendern med i tidigare program. Men ja, en lucka vill jag be dig öppna. Mellan 1 och 24. Ja, jag tar 18. Du tar 18? Ja. Då kikar vi och ser vad Söderhamns stolthet har vunnit för någonting. Thailandsresa! 40 000 kronor är den här resan värd till Thailand. Oj, har du några du kan ta med på Thailandsresan? Jag hörde att det tjöt i bakgrunden nämligen. Ja, vad härligt. Det blir sol och bad hoppas jag. Och nu när det börjar storma, nu har jag fått in ett annat djur. Men stort grattis Jan! Ja, tack! Ha så trevligt. Skicka gärna vykort från Thailand. Jag har ju aldrig varit där. Ja, vi får göra det. Härligt att höra. Tack för att du ringde. Hej. Hej då. Ja, ni har sett att jag har tagit fram det här hjulet. Udda, jämnt eller alla med lott. Vi ska nämligen göra något väldigt spektakulärt tycker jag. Det är ni som missar Bingolottos jubileumsresa i höstas som gick till Gran Canaria. Nu har ni en chans till. För nu ska vi ordna en vårresa. Och den här gången går den till Turkiet och fantastiska Pasha Bay. Men vilka får då ringa in? Då ska vi titta på er slutsiffra på Bingolotten. Och då ska de vara udda, jämn eller om alla med lott får ringa in. Jag snurrar lite försiktigt, jag fick kritik av Loket i jubileumsprogrammet för det. Men jag tycker det ska vara... Nej men titta! Alla med lott får ringa in till denna fantastiska resa. Vi ska titta på bilder också så får ni se. Värdet är 24 000 kronor. 099 315 70. Alla med lott får ringa in och ni kan ringa in ända fram till tisdagen. 099 315 70. Och det kommer att bli underhållning också, det törs jag lovar. Inte bara, det såg ut som att man åt ägg och korv där. Arvingarna kommer att vara på plats. Linda Bengtzing.
Och så det här nya stjärnskottet också kommer att vara på plats. Lotta Engberg. Henne är min favorit, måste jag säga. Sköna sängar verkar det vara också. Framförallt mycket shopping. Och värme behöver vi ju alla. Så passa på att ring in ända fram till tisdagen. Det här kommer att bli ett minne för livet. Det lovar jag. 099-315-70. Vill ni ha lite mer information eller ja, kanske köpa er den här resan, då går ni in på bingolotto.se. Men för att vara med på tävlingen så ringer ni 099-315-70. Och det kommer att vara en kille en bit norrifrån som kommer att spela bingo med er också, nämligen jag. Kommer att få åka ner några dagar också, så jag får träna på turkiskan och pröva mesen och fesen. Men nu, mina vänner, nu är det dags för miljonhjulet. Hugaligen, nu är det spännande. Ja, det är det. Ja, det är det, va? Oj, oj, du ser miljonhjulet nu. Ja. 3 miljoner finns där. Det absolut minsta du kommer med, ta med dig hem är 100 000 kronor. Skattade och klara pengar. Det är bra. Har du någon aning om vad du ska göra för pengarna? Ja, jag tänker skänka bort lite pengar till Frälsningsarmén i Eskilstuna. Aha, vad trevligt. Ja. Då så, då stoppar vi hjulet. Stannar ganska exakt där 3 miljoner snurrar förbi. Så då ska vi se, hjulet snurrar lite långsammare. Och flärpen går ut också. Så nu ska vi se, 1 miljonare där passerar oss. En 1 miljonare, nu börjar vi sakta ner. Här kommer så långsamt 2 miljoner också. Och här har vi en 1 miljonare. Vad kan det bli för någonting? Kan det bli 750 000? Jajamän! 750 000 kronor! Va? Underbart! Va? Härligt! Då ska jag be att få låna din ryggtavla. För då skriver jag 750. Det är så mycket nollor så det blir svårt att hålla reda på. Jag skriver under här så får du hämta ut det här imorgon på banken. Det här ordnar vi. Sådär! Stort grattis! Va? Fantastiskt! Och hälsa Frälsningsarmén också. Ja, det ska jag göra. Här är lite champagne och grejer. Ja, tack för ikväll. Yvonne drog hem alltså 750 000 kronor. Jag hoppas att ni var jättenöjda och påminn era vänner om att det nya Bingolotto pågår hela tiden. Och nu direkt efter programmet så kommer det en liten filur med mig här. Per Dahlberg, Bingolotto Play. Ja, och idag kommer jag inte bara som mig själv utan jag kommer också som Nanne Grönvall. Åh, vad trevligt. Bingolotto.se, Dubbelott, Nanne och Per direkt efter det här programmet. Ja, vad trevligt. Tack så mycket. Det blir trevligt. Ja, ja, absolut. Och, men missa inte nästa program. Det går klockan 7 på 7:an varje söndag. Då kommer vi Östersundstokarna med oss. Lars Vegas Dio. Det kommer att bli fantastiskt. Och många vinster. Bilar och miljoner. Ha det så gott. Det kommer att bli ett fantastiskt program. Missa oss inte. Hej då. Nu går vi och sänder. Ja, gå och sänder. Bingolotto presenterades av Volvo Personbilar Sverige. Fritidsresor, direktcharter till Thailand och Mexiko. Clas Ohlson. Och lekmer.se, leksaker, barnkläder, baby- och barnprodukter på nätet.